Tack så mycket. Ja, alltså jag kunde inte komma på något att säga. Jag var så stel. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Jag fick en blackout. Svamlade bara. Men sen då? När ni sa hej då? Men det var som att han precis skulle pussa mig. Men sen kom bussen och då blev det typ en snabb kram. Jag skulle precis pussa henne. Jag fick ur. Hon måste tycka att jag är aslivig. Va? Skulle du pussa henne? Ja, men det kanske var lika bra. Jag vet inte om jag hade vågat. Vad ska jag göra nu? Borde jag höra av mig till henne? Eller är det för klängigt? Jag vet inte. Jag kanske borde skriva till honom. Typ, fråga hur det är med hans tå. Nej, fråga om han vill ses igen istället. Okej, jag gör det. Okej.